Det nya året är här. Och tillsammans med våra vänner på Disney Junior tänker vi börja det på ett entusiastiskt och positivt sätt. Låt krypandet börja! Genom att välja ut några nyårslöften som kommer hjälpa oss att förbättra oss själva och lära oss nya och spännande saker. Kommer göra mig till en ännu bättre superhjälte. Vi ska titta på tre olika nyårslöften. Att uppfinna nya lekar med hjälp av din fantasi. Träffa nya vänner. Och att hjälpa till med miljön. Men vilket löfte kommer våra vänner att välja? Det är därför vi ska spela ledtrådsspelet. Oj, okej, det grejar vi. Det är jättelätt. Först får vi ett antal ledtrådar. Och sen ska vi gissa vilket nyårslöfte de har valt. Vi ska titta på Bluey och Bingos nyårslöfte. Uppfinner de spel? Träffar nya vänner? Eller hjälper till med miljön? Vi kollar ledtrådarna. Sova. Vakna. Sova. Vakna. Ja! Lyckades du få syn på det? Bluey och Bingo bakade pizza av lera, spelade lampspelet, gjorde imitationer och lekte stanna i skuggan. Är deras nyårslöfte att hjälpa till med miljön? Nej. Är det att träffa nya vänner? Det tror jag inte. Uppfann de nya spel med hjälp av sin fantasi? Ja! Såklart de gjorde! Det är ett jättebra nyårslöfte. Det där ser ut som en kul lek. Vi borde alla försöka hitta på nya spel lite då och då. Och låta vår fantasi växa. Bra idé, Bluey. Men att hitta på lekar är mycket viktigare än du tror. Tack, Bluey och Bingo. Vi har redan vårt första nyårslöfte. Nu ska vi försöka ta reda på vilka nyårslöften som Musse och hans vänner har. Kommer det att bara träffa nya vänner? Eller kanske att hjälpa till med miljön? Titta noga på ledtrådarna. Följ mig, Musse! Oh! Hejsan! Babosch! Vad trevligt att träffa er! Såg du? Gänget är ute och har kul med gorillor, magiska gnomer, dinosaurier och drakar. Planterade de ett nytt träd? Nej. Träffade de nya vänner? Naturligtvis. Kom nu allihopa. Vart vi än går är det viktigt att försöka träffa nya vänner. Jag längtar redan efter att få leka med dig igen. Det spelar ingen roll hur annorlunda de är. Tack ska ni ha. Vi älskar våra vänner. Okej, gänget. Vi har ett sista nyårslöfte kvar att lista ut. Vad kommer Team Spidey välja för nyårslöfte? Ska vi titta på ledtrådarna? Kom igen, kom igen. Det verkar som om Team Spidey bryr sig mycket om naturen. Och de kommer göra allt de kan för att ta hand om planeten. Haha, vi fick alltihop! Så deras nyårslöfte är att plantera ett träd och ta hand om miljön. Såklart det är. Var ett snällt litet träd nu, Herman. Vi borde alla hjälpa till mer och mer med att ta hand om planeten och miljön. Och träd renar luften, så de är bra för människor också. Nu drar vi igång det här planteringspartiet! Och att plantera ett träd är ett jättebra nyårslöfte. Ja! Tycker du om de här nyårslöftena? Ja! Bluey och Bingos nyårslöfte är att uppfinna mer saker med hjälp av sin fantasi. Musse och gänget har bestämt sig för att träffa ännu mer nya vänner. Och Spidey och hans fantastiska vänner har hittat ett nytt sätt att hjälpa till med miljön genom att plantera träd. Kom ihåg att vi alla kan hitta på nyårslöften. Vi måste bara göra vårt bästa för att hålla dem. Oavsett vad. Oavsett vad. Prenumerera för fler videor och häng med till Disney Junior för att se dina favoritserier.